Yoga är numera så vanligt även här hos oss att nästan alla vet vad det innebär. Vad många kanske inte vet, det är att det är så mycket mer än bara solhälsningen på en yogamatta för att må bättre. Yoga har så många delar att den går att ha som en livsstil. Idag ska jag hälsa på hos en person som helt och fullt lever yoga. Jag är på väg till yogakloster i Gingri utanför Borås. Här i skogen bor Frida med sin man och driver yogakloster. Yogan är ju en... Det har ju varit en livsstil och är en livsstil för mig. Det är ju mitt liv. För yoga för mig handlar ju inte om bara de fysiska övningarna eller avslappning och meditation, utan det är ju ett sätt att leva, att försöka förhålla sig till sig själv och till sina tankar och sina känslor och till sin omgivning, och att både vad man får i sig och, men även vad man säger, hur man uttrycker sig, hur man rör sig i sitt sammanhang. Och vi funderade liksom, vad är det för någonting vi har? Och Robert sa det att ja, men vi har ju ett kloster. Det här är ju ett kloster. Och då sa vi det, ja, det är ju självklart att det är ett kloster. Det är en plats att en plats att dra sig tillbaks till, en plats att få utöva en andlig tradition på djupet. Och vi känner också att det är ju ett kloster i den bemärkelsen, men det är ju ingen religiös anknytning till det här klostret, utan det här är ju Europas första icke-religiösa kloster. En mångkulturell mötesplats där alla oavsett filosofi eller religion är välkomna i ett respektfullt möte. Jag börjar alltid med sadhana på morgonen. Och sadhana är min andliga praktik. Mitt sätt att komma i närvaro. Att komma ihåg att jag är inte bara sinnet. Utan jag är någonting större. Det är ett större sammanhang. Alltså varandet. Det meditativa varandet, att få återknyta till det varje dag för en påminnelse om att det är en större sanning än det intellektuella. Jag önskar att alla människor ändå någon gång i sitt liv i alla fall kunde få den känslan utav det här varandet, för att det är så fint. Så. Mm.